Hej och välkomna till Moderna Museet. Jag heter Kristin Lodell och är pressekreterare på museet. Och anledningen till att jag nu står här framför ett verk av Clara Lidén, det är för att vi alldeles strax ska föra urpremiären av Freeland, ett nyskrivet musikaliskt verk av El Perro del Mar, som är specialskrivet för Moderna Museet och Moderna Museets samling. Under våren har El Perro del Mar kommit hit till museet på Skeppsholmen. Hon har kommit hit på måndagar då vi är stängda för besökare. Och det har hon gjort för att hon ska kunna röra sig fritt i museets salar. Hon har fått egen tid med konsten. Hur låter konst? Hur låter Moderna Museets samling av konst? El Perro del Mar har tagit med sig inspirationen och sedan skapat sin egen musik. Hon beskriver det som ett hommage till konsten och det Moderna Museet. Projektet har fått namnet Freeland och det är det som vi nu ska få höra. Quite all right, the way of thinking's working all the time. I make leap of logic every day in my mind. Find a red thread, make it stick, walk around, it keeps following me. I walk into it, I walk into it, I walk into it with my mind open. The way of being is pretty wild. The way of being's happening all the time. Become surprised every day of your life. The door open, it'll be following you. If you walk into it, if you walk into it, if you walk into it with your eyes. So with your eyes open, life is full of rewards. Life is full of rewards. Life is full of
is full of remember. Waiting all my life for this.
I am one of those who sins.
Thank you.